Västerbotten har en ständigt växande industri. Här tillverkas allt ifrån husvagnar till ljuddämpare. Det här är Rototilt. Rototilt är ett familjeföretag. Vi finns i centralorten Vindeln och jobbar på en internationell marknad. Och de produkter som vi tillverkar här, det är då framförallt tiltrotatorer som sitter då längst ut på en grävmaskinsarm för att rotera skopverktyget eller om man har andra verktyg på grävmaskinen. Den första tiltrotatorn av märket Rototilt såg dagens ljus 1986. Här i Vindeln så är vi ungefär 200 anställda. Och sen har vi ju dotterbolag då, dels i våra nordiska grannländer och sen då i Tyskland och Frankrike och Storbritannien. Så finns det även då i Nordamerika. Rototilt utgår från Vindeln i norr men har världen som arbetsfält. Utmaningarna ligger i just det här med framtida rekryteringar och framtida kompetenser. Vi behöver få till oss människor med kanske nya förmågor än det vi hade då vi var ett lite mindre företag. Produkterna är ganska tekniskt komplicerade och vi behöver få in allt ifrån ingenjörer på olika nivåer med olika expertkunskaper såväl som folk i produktion och inte minst av slutmonteringen här. Det bästa med att jobba på Rototilt det är väl ändå den här familjekänslan då som finns kvar trots att vi har vuxit så stort. Rototilt jobbar aktivt för att vara en attraktiv och modern arbetsplats där jämställdhet och mångfald är viktigt. Idag har de ungefär 20% anställda kvinnor. Jag tror idag så är det väl alla avdelningar utom en tror jag som har kvinnor anställda. Men jag tror att ändå det är ganska många som har upptäckt och framförallt med Rototilt att det är en arbetsplats för kvinnor, lika väl som det är för män. Många som jobbar inom industrin lyfter fram att det är väldigt varierande arbetsuppgifter och att teknikutvecklingen gjort det spännande att jobba inom en ständigt utvecklande bransch. Jag var ju orolig när man började på industrin att det skulle bli lite för statiskt och enformigt, men så har det inte varit hittills. Det kan vara ganska varierande beroende på lite grann hur mycket grejer vi ska ut, vilka sorts sändningar vi har jobbat med, vilka problem vi måste lösa och vad som måste prioriteras för den dagen. Jag trivs väldigt bra med mina kollegor. Det är väl den största fördelen ska jag säga. Sen är att det är en arbetsplats som har, det händer otroligt mycket och det går ju väldigt snabbt framåt. Och det tycker jag är kul, det blir ju väldigt mycket nya utmaningar att ta tag i och nya spännande grejer. Industrin i Västerbotten står för ungefär 17% av alla jobb i länet. Och man rekryterar på löpande band. Ja, utan Rototilt så hade den här fabriken varit världens största skotergarage. Smart Industri Västerbotten är producerad av Region Västerbotten i samarbete med Tillväxtverket.